Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är första videon av några stycken där jag tänkte visa hur man kan använda ett verktyg som heter G-Class Folders och ett annat verktyg som heter Doctopus för att kopiera upp filer och mappar och dela med sina elever på Google Drive. Och det är ju fiffigt att kunna göra det, för att då kan man låta elever sig lämna in inlämningsuppgifter i mappar på Google Drive eller skriva i Google dokument som man delar med varandra. Sådär. Och de här verktygen gör att du slipper kopiera filer och kopiera mappar och dela filer och dela mappar med varje elev i taget. Det här fixar det alltihop på en gång, och det är ganska skönt. Och då ska vi se vad man kan göra. I första videon tänkte jag visa hur man sätter upp G-Class Folders för att få det att fungera fint. Vi ska se här. Jag börjar i min Google-mail och jag går upp hit till lilla rutnätet där jag kan nå andra applikationer. Och jag går till Google Drive. För att kunna använda G-Class Folders så behöver man ett kalkylblad. Ett nytt kalkylblad förhoppningsvis, men du kan ta ett befintligt kalkylblad också faktiskt. Men jag skapar ett nytt. Skapa. Kalkylark. Så kommer jag hit. En bra vana är att börja med att sätta namn på kalkylblad så att du vet vad du håller på med om du hittar bladet senare någon gång. Det här får heta mina elever 2013, och sen skriver jag delete inom parentes efteråt så jag vet att jag kan ta bort det här bladet utan att vara rädd efteråt. För det här är bara demo för mig. Så, här i det här kalkylbladet så kan du då skapa en lista med alla dina elever i alla dina klasser. Och göra mappar för de eleverna. För att göra det så behöver du infoga eller installera ett nytt skript som heter G-Class Folders. Och det kan vara lite lurigt, jag ska visa hur man gör. Man går till infoga-menyn här och sen så hittar man skript längst ner. Då får man här förslag på lite olika skript man kan installera, och du kan söka här också. Förmodligen så syns G-Class Folders här. Gör inte det så får du söka. Annars så är det bara att installera. Klickar man här och då kommer det dyka upp en ruta som säger att du måste godkänna vissa saker som det här skriptet vill göra. Klickar man fortsätt, och här kan det vara lite lurigt. Om det ser ut så här, då har saker gått bra. Då kan man se vad appen vill göra. Men det kan också dyka upp något felmeddelande. Gör det så måste du skapa ett nytt kalkylblad. För att annars kommer det krångla i mappkopieringen, har jag upptäckt efter att ha testat ett antal gånger. Så jag har inte hittat något bättre sätt att få det funka om det krånglar här. Så jag godkänner det. Och igen, krånglar det här. Skapa ett nytt kalkylblad, börja om från början. Tråkigt men sånt. Så, då är det installerat. Då kan jag stänga. Då dyker upp ett nytt menyval här som heter G-Class Folders. Och här ska vi använda det som heter Initial Settings för att komma igång. Det här är alltså den första stegen för att komma igång med skriptet. Det kan kännas lite bökigt, men det är inte så knöligt egentligen. Man får hjälp steg för steg. Vi ska se. Initial Settings. Då dyker det upp en ruta med lite grundinställningar. Det här är maskinöversatt från engelska till svenska. Kan man se här, det är inte världens bästa språk de ger oss. Du kan välja själv. Jag kör den här på engelska. Jag vet inte om det gör någon skillnad överhuvudtaget. Men man ska ange ett antal namn på saker som G-Class Folders använder. G-Class Folders kommer att skapa mappar för inlämningsuppgifter. Och de kommer att heta på något visst vis. Så här kan vi säga att det ska heta mapp för inlämningsuppgift. Till exempel Assignment Folder. Medan nästa grej här får heta mapp. Bar för inlämningsuppgifter. Jag har pluran här. Klasser får heta klass, fast jag tar faktiskt grupp och grupper. För så funkar det på Rudbeck. Period får heta period. Här nere finns någon avancerad grej som jag inte vet hur den funkar. Jag kör single teacher mode. Skolläge, då kan man sköta det här för hela skolor och dela ut behörighet på mer avancerade sätt. Så att lärare kan sköta sina klasser och sånt. Men jag vet inte hur det funkar, så jag låter det vara. Och det rekommenderar jag att du gör också. Sen sparar jag. Då sätter G-Class Folders upp ett nytt blad i kalkylarket här och lägger in, vad är det, 6 stycken kolumner. Där finns förnamn för elever, efternamn, e-postadress, det har blivit avklippt i översättning, jag vet inte varför. Namn på grupp eller klass,
period, om man har olika perioder. Det har inte jag använt någon gång. E-postadress till lärare om man vill ha, om man vill dela det här med fler lärare, om man undervisar tillsammans med någon. Här då kan man skriva in namn på eleverna. Elev 1, Svensson. Elev 2, Larsson. Och elev 3, Bengtsson. Så här. E-postadress tänker jag utnyttja Lars Glimbert. Tack för det, lagli-s@edu.sollentuna.se. Sen utnyttjar man själv också. johan09928@edu.sollentuna.se. Ta slut utnyttjar jag. Nej, det får vara så. Elev 3 tar vi bort. Så. Två stycken räcker. De går i klass 1A, klass 1A. Och du kan som sagt här ha flera klasser. Så det kan vara 1A, 1B och allt vad det nu vill ha. Om du sitter och jobbar med Skolsoft så ska jag visa ett sätt så man kan få de här listorna ganska snabbt och smidigt. Så man slipper skriva allting för hand. Håll i dig. Du går till Skolsoft och sen går du till undervisningsgrupper. Det tänker inte jag göra för jag vill inte visa elevers uppgifter här. Så jag går istället till personallista här. Då får du en stor tabell med elevuppgifter. Här syns läraruppgifter. Du kan klicka och dra för att markera flera rader här. Kopiera det. Sen går du till Excel eller något annat kalkylbladsprogram. Öppnar en tom här. Och sen klistrar du in. Då frågar den hur vill du formatera den här. Det blir säkert jättebra precis som det är från början. Och då får du upp här. När du har elevlistor så har du förnamn, efternamn, e-postadress. Eller om det är efternamn, förnamn, e-postadress. Så kan du ta och kopiera. Vi ska se. Nu tar jag och snabbredigerar den här. Du får stå ut med det. På det här viset. Då får du alltså en rad med e-postadresser till exempel. Bort med den där. Då kan du klicka och dra alla de e-postadresserna. Kopiera. Och sen kan du klistra in här. Så får man de e-postadresserna. Slipper skriva fram. Det är ganska skönt. Bort med dem. Så. Sen är du klar med det. Du kan om du vill som sagt lägga till e-postadress för lärare här. Alla e-postadresser måste vara kopplade till Google-konton. Annars kommer det här fungera dåligt. När du är klar med det. Då kör man det här som heter skapa nya mappar och aktier. Det här är alltså shares på något vis. Att dela ut med elever. Men det har blivit knasigt översatt. Klick till klick. Då skapar G-class folders en mapp för varje klass. Och sen så skapar den mappar för varje elev inuti den klassen. Klassmappen. Den kör skriptet. Jag kan ta, om du har många elever så kommer det att ta en stund. Men du slipper göra det för hand i alla fall. Nej! Okej, den ska inte göra så här. Jag blir ledsen. Men vi kör vidare i alla fall så får du se vad som borde hända. Fan! I din Google Drive nu så finns det under din enhet klass 1A. Här har du fått en mapp för dig som lärare. Där bara du som kan se och redigera saker. Eller andra lärare gissar. En som heter View. Allting du lägger där i kan hela klassen se men inte redigera. En mapp som heter Edit. Allting du lägger där i kan klassen se och redigera. Jag är rätt säker på att elever kan lägga in saker där också. Sen har vi här mappar för inlämningsuppgifter. Klickar du på den så ska du då få en mapp för varje elev i klassen. Nu har det här fungerat mellanbra för mig. Och ibland gör den så här. Jag vet inte riktigt varför. Och jag blir lite frustrerad av det. Men mitt tips om du råkar ut för samma sak. Radera den här mappen genom att klicka här. Radera. Där, ta bort. Och sen så tar bort ditt kalkylblad också. Du får leta upp det i Google Drive och radera. Och börja om igen. Så kommer det kanske funka nästa gång. Vad vet jag. Så går det till. Så får de här mapparna gjorda en gång för alla. Så att du har liksom här då 32 elever med mappar delade med de eleverna. Det är ganska nice. Så, det var det. I nästa video så ska vi kolla på hur man kan använda Doctopus för att kopiera ut mappar till
eller kopiera ut filer till elever. Om du har någonting som du vill dela med alla elever så kan du använda Doctopus för det. Och vi ses där. Hej då!